inte det att jag tycker att du har fel i teorin. Det är att du har fel i praktiken. Och så börjar man jävlas med folk lite i största allmänhet. Det finns element av sanning i den. Men det är så, alltså det... Vill jag vara fri eller vill jag vara bunden till till exempel idiotarbetsgivare? Och det är ju väldigt märklig syn på hur medelklass ska fungera.